Temperaturskiftningar har gjort väglaget glashalt kring Åre och flera avåkningar har skett under natten. Problemen fortsätter under morgonen då Kent får ett brådskande larm. Jag fick samtal om en avkörning här uppe i E14. Det är väl lite spåret efter vägen där, så att det går blåst av. Ja, när man får alltså en olycka som man ska fara ut på, då är man lite mer dämpad när man sticker iväg. Man vet att folk har gjort illa sig. Men det ska ju göras. Men det är flera bilar där. Och de verkar ha fått några jädra åkturer båda två. En ligger på sidan och en har slagit runt. Den första tanken är ju det att jag har fått en bärning på en bil. Och sen så ligger en bil till där och tänkte, fasen, har det några folk varit dit? Så att det inte... Ja, så man vet att det är någon som är kvar i bilen. Ja, man kommer fram på platsen man ska bärga och personerna är helt skärrad och kanske ledsen. Och då får du ta en annan roll det första du gör. Då är du inte bärgare när du kommer dit, utan då är du ju en omhändertagande person. Du ska ta hand om folk eller så. Är du med den bilen? Nej, jag är med honom. Jaha, gick med dig då? Ja, men det är bra med mig. Ja. Nej, men jag var på väg till jobbet och så fick jag liksom typ sladd över hela vägen, så jag tror att jag inte fick något möte, och så ner i diket och så snurrar vi typ runt ett varv. Vi snurrar och sen så frågade, eller kollade jag med min syster om det gick bra liksom. Det gick bra sen. Vi höll på att klättra ur vår bil, den andra bilen, åkte eller körde på i vägen och av vägen hon också. Under tiden Mikaela och hennes syster tar sig ur sin bil tappar föraren av jeepen kontrollen och voltar två varv innan den landar på däcken. Den föraren har nu lämnat platsen i ambulans för kontroll på vårdcentral. Tjejen som har kört den här bilen som har slagit runt och gjort kullerbytta riktigt, hon verkar ju lite chockad och det är helt förståeligt, för att det är en jävla resa hon har gjort. Jag har ju själv kört av vägen. Det har jag gjort. Så det är ju, jag vet ju hur det känns. 2019 avled över 220 personer till följd av trafikolyckor i Sverige. Mer än en fjärdedel var singelolyckor. De allvarligaste olyckorna sker utanför tätbebyggt område, då dessa vägar i regel har högre hastighetsgränser. Sverige har genom åren sett en minskning av dödsfall i trafiken, men jobbar efter nollvisionen, där målet är att ingen ska förolyckas. Det ska ske genom säkrare bilar och en utökning av vajerräcken. Hallå där! Du får med dig bägge bilar nu på en gång, eller? Ja, då, det är jag. Då låter vi det vara avspärrat tills du är klar då. Ja, det låter jättebra. Det här tog beslut, eller räddningstjänsten tog beslut att vi stänger av vägen i båda riktningarna här, så att det gäller att jobba undan lite snabbt då, så man kan öppna upp vägen igen. Ja, första vi tänkte att det är en fyrhjulsdriven bil, han står i fint och det är en bit ner, men det är ju lätt, det är ju plant och fint. Ja, idag har jobbat till vägkanten då, sen är det bara att köra fram bergen och rycka upp på flaker då. Lite släft var. Han är ju fyrhjulsdriven här, så han måste ju stå på flak. Och jag har ju fått uppgift om att den andra bilen är tvåhjulsdriven, så han kan ju ta hopp och grimma. Hon äger till den blå bilen där borta. Ja. Hon vill ju komma till Järfen, men du har fullt i din bil, va? Nej, det löser vi. Ja, det löser vi. Men då säger jag åt henne att stanna kvar. Ja då, det är jävla det så. Hon får åka med mig till Järfen, ja, så det är ingen fara. Men
Hoppa, den som ska till hjälpen hoppar in här då i värmen här. Du vill åka med till hjälpen, tycker jag. Ja, men då får du hoppa in i värmen här då. Så att... Det var ju hon som körde den bilen som ligger på sidan. Och hon ansåg att hon är så pass skärad ändå så hon vill inte fara på jobbet just nu. Hon vill hemma och vila lite grann. Ja, men så bärger hennes bil så får hon hoppa in i bergen och sitta där i värmen och i lugn och ro. Vi tar nästa då. Ja, många gånger så är det ju, man tycker att en avkörning eller en... Det ser inte så jävla märkvärdigt ut, men för de som är i bilen så kan det vara ett trauma riktigt. Va? Den andra bilen ligger på sidan och Kent behöver få ner den på hjulen innan den kan bärgas. Ja, det blir vändan här nu då. Så han står på rätt köl. Ja, det blir då fel igen. Släng den på backen och dra upp den så löst det där. Så det är ingen märkvärdighet alls. Men som sagt då, de som har suttit igen känns nog ganska mörbultade. När man är med om en allvarlig trafikolycka utsätts kroppen för ett starkt stresspåslag och hjärnans alarmsystem varnar för hot. Det kan vara svårt att få ordning på minnesbilderna från händelsen. Det är vanligt att drabbas av yrsel, förvirring och koncentrationssvårigheter efter en olycka. Och det är viktigt att ha någon att prata med för att bearbeta traumat. Det här gick bra då, det slut. Sådär. Då får de härifrån då, så de får släppa på trafiken här. Nu har de stått illa och irriterat ett tag. Ja, hon som kör den här bilen får ju följa med till Järpen då, så att hon får sätta sig hemma och ta en stor kopp kaffe så hon får lugna ner sig lite grann. Hon är väl lite skärrad. Ni mår som allra bäst. Det är när vi känner mig nöjd med vad jag gjort. Man får ju väl lite psykolog ibland. Och så får man lösa problem eftersom. Det är farmen med det hela.